Hej! Jag ska läsa lite. Hej! Jag ska läsa lite ur min bok Jeppes idéer sedan år 2000. Saker som inte kommer att göras mer än i det här formatet. Mycket har ju gjorts, till exempel Charlie Sheen-skjorta. Den har han ju haft på sig. Det är den som har, ja. Det här har aldrig gjort att vikingarna, detta är sant, vikingarna hade möte på fyllan när de skulle bestämma, när de hade ett ting eller något sånt. Och så bestämde de saker och sen när de möte igen dagen efter och ifall de fortfarande höll med så gälldes det. Så det är ju bara så här, jag sa jag att du är min bästa kompis. Men du är det nu också. Okej, stämpel. Jag har ingen stämplar på det sättet, här kanske är ett du hade ett rövsigill. Så ganska bra grejer.